talang, kompetens, kapacitet. Vad är det egentligen? Det är väl något som vi alla har. Men ibland måste man kanske få lite hjälp att få fram den. För är det inte så att om vi ska få en långsiktigt hållbar utveckling i Sverige så måste vi också ha mångfald. Vi måste ha plats för alla. Och så är det ju inte idag. Begränsningarna finns hos dem som inte har vilja eller kunskap eller fantasi att se hur man kan utnyttja och använda talangen. Vi måste hitta företag och eldsjälar som vet hur man gör. Fast det kommer att bli svårt. Vi kanske måste ta till de bästa resurserna. Som Kenneth eller Carl Petter. Eva och den andra Eva. Henrik, Peje och Mats. Ja, så ska vi göra. Kenneth Bengtsson. Jag heter Karl-Petter Thorvaldsson. Jag heter Eva Nordmark. Jag heter Per Jemensson. Jag heter Henrik Svensson. Jag heter Eva Hansdotter. Jag heter Mats Eliasson.